Ja, Patrik Ekwall, hur vill du sammanfatta den här första halvleken? Ja, jag är så trött så att jag minns knappt den. Men det är ju väldigt bra fotbollsspelare som vi möter och vi har ju några som är ganska hyfsade också faktiskt. Så att, jag tycker att för på den här nivån så är det extremt hög nivå. Men nu har jag sprungit här som en jojo utan att röra bollen knappt. Så att jag är lite svårt att samla tankarna. Men det är väldigt bra. Vi möter sällan så här bra fotbollslag. Det gör vi nästan aldrig. Innan matchen när jag pratade lite grann, nämnde ju det och jag kände ju som att det är ju gammalt allsvenskt lag kan man säga allihopa. Spelarna här och att ni skulle få rätt tufft, men de började bra Degerfors, men sen fick ni ner tampot lite på dem. Ja, och vi har ju några spelare som också har spelat ganska högt och som vi har spelat i första halvlek så har vi ju bra spelare överallt och så är det Össe och jag på kanten så att då funkar det ju ändå helt okej. Jag vill också passa på att säga tack jättemycket för att du fick lov att komma hit till den här fantastiska idrottsplatsen, den här underbara mattan och det här evenemanget. Vi är väldigt tacksamma för det. Sen är vi också lite trötta. Det här är ju, vi är ju ute på en 6-dagars turné. Det här är ju fjärde matchen på 4 dagar. Vi började i måndags i Mullsjö. Sen spelade vi i tisdags i Nybro på Kalmar. Igår spelade vi... Ja, vad fan var vi igår? I Dalstorp utanför Ulricehamn. Och så är det här idag och så är det Kungälv på fredag och Alingsås på lördag. Ni är välkomna dit ni också. Får vi se om vi lever efter det. Det verkar som det är väldigt kul i alla fall allihopa. Det är god stämning. Ja, det är en fantastisk stämning. Det är bättre stämning än fotboll. Tankar är det inför andra halvlek? Vi ska överleva. Okej, tack. Hej. Tack.